Om bara en liten stund är det dags för nyhetskanalen här i TV4. Men först, reklam. Hej. Visste du att 4 av 5 svenskar har problem med att matta sina barn? Detta är Per. Per är 15 år och går i skola. Han har ofta väldigt mycket läxor. Och när han kommer hem klockan 4 får han sitta flera timmar för att bli klar. Men det finns ett problem. Han har just fått en lilla syster. Tur att Melody Monkey finns. Melody Monkey är en svensk uppfinning som blir uppfunna av svenskar. Den lilla söta apan spelar en av 3 möjliga melodier när den hör ditt barn skrika. Lilla gubben. Får 4 av 5 toast. Kanonkul. Vi har frågat andra vad de tycker om Melody Monkey. Min dotter somnade direkt. Ja, den är jättebra. Melody Monkey. Hur uttalas den? Jag tycker att Melody Monkey är jättebra uppfinning. Den var jättebra. Jag somnade direkt. Du rekommenderar den? Fantastiskt. Melody Monkey. En god nattsömn för ditt barn. Ett grupparbete av Adina, Anna H. och John.